Lektion 1. After Work Adventures. Hej Anna, vad gjorde du efter jobbet idag? Tja, det var en så trevlig kväll, så jag bestämde mig för att utforska en ny vandringsled nära mitt hus. Åh, en vandringsled. Det låter kul. Hur var upplevelsen? Det var jättebra. Leden slingrade sig genom detta vackra skogsområde. Det kändes så fridfullt och föryngrande. Det är fantastiskt. Jag älskar att vara ute i naturen, speciellt efter en lång dag på kontoret. Jag också. Det är bara något med att få lite frisk luft och träning som verkligen laddar batterierna. Absolut. Har du stött på något intressant djurliv eller livsmiljöer på vägen? Ja, faktiskt. Jag såg några rådjur och till och med ett par olika fågelarter som jag inte sett tidigare. Vad coolt. Jag tycker alltid om att se den lokala floran och faunan när jag är ute och utforskar. Samma här. Det är som en liten naturoas mitt i staden. Det är riktigt snyggt. Jag kanske måste följa med dig på en av dina vandringar efter jobbet någon gång. Det borde du absolut. Jag skulle älska företaget. Dessutom kan jag visa er några av mina favoritställen. Det låter fantastiskt. Jag skulle kunna använda fler tillfällen att komma ut och njuta av naturen. Definitivt. Det är ett så bra sätt att varva ner och ladda efter en hektisk arbetsdag. Säkert. Jag är glad att du hade det så trevligt på din vandring idag, Anna. Tack, John. Det var det perfekta sättet att avsluta dagen. Jag kan inte vänta med att gå tillbaka. Jag klandrar dig inte. Låt mig bara veta nästa gång du planerar ett äventyr efter jobbet. Kommer att göra. Jag ser fram emot att dela upplevelsen med dig. Fantastiskt, det är en plan. Det här gör mig väldigt glad över att vara ute oftare. Underbar. Jag vet att du kommer att älska det. Naturen har ett sätt att föryngra andan. Jag kan redan känna det. Tack för rekommendationen, Anna. Jag uppskattar det. Lektion 2. Utforska lokala nyheter. Hej Anna, har du en favorit lokaltidning du läser? Hej John, det gör jag. Jag tycker om att läsa dagstidningen för att hålla mig informerad om vad som händer i vår stad. Det är jättebra. Jag är på samma sätt. Jag tycker ofta om att läsa tidningen på morgonen. Samma här. Det finns 3 olika tidningar i vår stad, så jag försöker titta på olika av dem. Ja, det är ett bra tillvägagångssätt. Att kontrollera flera källor hjälper dig att få en väl avrundad vy. Exakt. Jag tycker att det är fascinerande att jämföra perspektiven och täckningen av lokala evenemang. Definitivt. Det är fantastiskt hur olika tidningar kan lyfta fram olika vinklar på samma berättelser. Absolut. Har du en personlig favorit bland de 3 tidningarna här? Du vet, jag tenderar att dras till den dagliga tunnelbanetidningen. Jag tycker att deras rapportering är balanserad och djupgående. Ja, det är ett gediget val. De gör ett utmärkt jobb med att hålla samhället informerat.
överens om, och jag gillar att de har en bra blandning av hårda nyheter, lokalt intresse och till och med lite roligt innehåll. Ja, det väl avrundade tillvägagångssättet är verkligen tilltalande. Det ger en trevlig läsning. Säkert. Okej, jag ska se till att jag hämtar en kopia på väg in i morgon bitti. Låter som en plan. Jag måste kolla upp det också. Det här har varit en stor diskussion om lokala nyheter. Definitivt. Det är alltid bra att hålla sig uppdaterad om vad som händer i vårt samhälle. Lektion 3. Shoppingresa. Hej Anna, ska du till affären senare? Jag måste plocka fram några saker. Utmärkt timing, John. Jag skulle precis bege mig ut på en shoppingtur. Behöver du något specifikt? Tja, jag har ont om några grundläggande kontorsmaterial, pennor, anteckningsblock, sånt. Jag förstår. Jag kan definitivt hålla utkik efter dem. Något annat du letar efter? Låt mig tänka. Och hur jag skulle kunna använda en ny datormus om du råkar se några bra erbjudanden. Okej, kontorsmaterial och en datormus, noterat. Jag ska se till att kolla elektronikdelen. Perfekt, tack Anna. Jag uppskattar verkligen att du hämtar dem åt mig. Inga problem alls. Jag tar gärna tag i dem medan jag är ute. Är det något annat du behöver? Jag tror inte det. Bara dessa huvudsaker kommer att vara bra. Försöker fylla på grunderna, vet du. Absolut, det är alltid bra att ha de nödvändiga förnödenheterna till hands. Jag ska hålla utkik. Underbar. Jag ersätter dig för kostnaderna när du kommer tillbaka. Låt mig bara veta summan. Låter bra. Okej, jag ska iväg och shoppa lite. Något mer jag kan hämta åt dig? Jag tror att det täcker det. Tack igen, Anna. Ha en bra resa. Du är välkommen, John. Vi ses senare med dina nya förnödenheter. Njut av resten av dagen. Du också. Chatta med dig snart. Lektion 4. Ökat självförtroende. Anna, får jag fråga dig något? Jag har känt mig lite osäker på sistone. Naturligtvis, John. Vad händer? Jag är här för att lyssna. Tja, jag har tvivlat på mig själv och mina förmågor. Jag fruktar smärtan av att bli avvisade. Jag förstår den rädslan, men kom ihåg, du räcker. Tvivla aldrig på ditt värde. Tror du verkligen det? Ibland känner jag bara att jag inte duger. John, du är så duktig och begåvad. Låt inte dessa negativa tankar förringa dig. Jag försöker vara positiv, men det är svårt ibland. Jag vill bara känna mig självförtroende. Jag vet att det inte är lätt, men du har så mycket att erbjuda. Fokusera på dina styrkor, inte dina svagheter. Du får det att låta så enkelt. Hur ska jag börja tro det om mig själv egentligen? Det kräver övning, men var snäll mot dig själv. Fira dina små vinster och var inte så hård mot dig själv.
Okej, jag ska ge det ett försök. Det är bara svårt när jag jämför mig med andra. Jag vet, men alla är på sin egen resa. Jämförelse är glädjens tjuv. Omfamna din unikhet. Du har rätt. Jag måste sluta oroa mig för vad alla andra gör. Exakt. Fokusera bara på att vara den bästa versionen av dig själv. Du har det här, John. Tack, Anna. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att uppmuntra mig. Det betyder mycket det. Lektion 5. Tekniktransformation. Hej Anna, minns du när vi var yngre och datorer fortfarande var lite av en nyhet? Åh ja, det gör jag definitivt. Det är otroligt hur snabbt tekniken har utvecklats. Absolut. Jag minns när min familj först skaffade en dator. Det var en så stor sak. Samma här. Då var målet att köpa en dator till år 2000. Aha, ja. Och när 2000 rullade runt hade datorer blivit mycket vanliga. Exakt. Det är galet att tänka på hur mycket de har utvecklats och blivit en integrerad del av vårt dagliga liv. Ingen skojar. Jag minns när internet fortfarande var uppringt och webbsurfandet var så långsamt. Herregud, uppringningsdagarna. Väntar för evigt på att en enda webbsida ska laddas. Haha, ja. Och nu har vi blixtsnabbt bredband och smartphones i fickan. Otroligt, eller hur? Tekniken har helt förändrat vårt sätt att leva och arbeta. Definitivt. Jag undrar vad nästa stora framsteg kommer att bli. Virtual reality kanske. Åh, det är en intressant tanke. Jag kan bara föreställa mig hur uppslukande den tekniken kommer att bli. Rätt. Möjligheterna är oändliga. Det är en spännande tid att vara vid livet, det är helt klart. Absolut. Jag är nyfiken på att se hur tekniken kommer att fortsätta att forma vår framtid. Jag också. Men en sak är säker, förändringstakten saktar inte ner någon gång snart. Det är säkert. Det har varit en otrolig resa och jag kan inte vänta på att se vad som händer härnäst. Samma här. Framtiden är ju som min vän. Lektion 6. Serietidningskulturens uppkomst. Hej Anna, fångade du den senaste superhjältefilmen som precis kom ut? Åh nej, jag har inte sett den än. Jag har tänkt kolla upp det. Är du ett stort seriefans? Absolut. Jag har älskat dem ända sedan jag var liten. Berättelserna och karaktärerna har alltid fascinerat mig. Det är så häftigt. Jag måste erkänna, jag brukade inte vara superintresserad av serier, men de har definitivt växt på mig. Ja, serietidningsbranschen har verkligen exploderat de senaste åren. Det har blivit en stor del av populärkulturen. Definitivt. Jag menar, vem skulle ha trott att en enkel serie kunde förvandlas till en så massiv industri? Rätt. Det är ganska otroligt. Kanske betyder detta att berättelserna och karaktärerna verkligen resonerar med människor på ett djupare plan. Det är en bra poäng.
Det måste vara något med kreativiteten och fantasin som drar in människor. Absolut. De världar och karaktärer som skapas i serier erbjuder en flykt som människor tycker är riktigt övertygande. Jag kan se det. Berättandet är så engagerande, och det visuella är bara fängslande. Totalt. Och nu med alla filmatiseringar gör det berättelserna ännu mer tillgängliga för en bredare publik. Exakt. Det är häftigt hur serietidningsmediet har utvecklats och funnit mainstream-framgång. Definitivt. Jag är spänd på att se hur branschen och fandomen fortsätter att växa under de kommande åren. Jag också. Det har varit riktigt fascinerande att bevittna denna kulturella förändring. Serier har kommit så långt. Överens om. Det visar bara kraften i fantastiskt berättande och innovativa idéer. Absolut. Jag kan inte vänta med att dyka in i nästa stora seriefilmsux. Samma här. Det kommer att bli en spännande åktur. Lektion 7. Utforska resealternativ. Hej Anna, jag försöker planera en stor resa och skulle kunna använda din input. En resa. Vad spännande. Vad är det för äventyr du tänker på? Jag funderar på några olika resmål och försöker väga för- och nackdelar. Okej, låt oss höra det. Jag ger gärna ett öra och delar med mig av mina tankar. Stor. Å ena sidan dras jag verkligen till den där tropiska ön, vackra stränder, fantastisk mat och en superavkopplande atmosfär. Det låter himmelskt. Chansen att varva ner och ladda kan vara precis vad du behöver. Exakt det. Men sedan är jag också fascinerad av den där historiska stadsrundturen, så mycket kultur och arkitektur att utforska. Bra poäng. Den typen av uppslukande kulturell upplevelse kan också vara otroligt berikande. Överens om. Det är ett tufft beslut som balanserar avkoppling och äventyr. Vad tycker du? Med tanke på dessa aspekter skulle jag säga att det verkligen handlar om vad du hoppas få ut av resan. Det är ett bra sätt att se det på. Jag kommer definitivt att behöva reflektera över mina prioriteringar. Absolut. Ta bara lite tid att tänka igenom det. Jag brainstormar gärna mer om du behöver. Underbart, tack Anna. Jag tror att jag har en bättre uppfattning om hur jag ska gå vidare nu. Excellent. Jag är glad att jag kunde hjälpa till att ge ett nytt perspektiv. Låt mig bara veta vad du bestämmer. Kommer att göra. Okej, dags att få igång den här reseplaneringen. Uppskatta att du pratar igenom det med mig. Självklart, när som helst. Jag är glad över att höra allt om dina resor, vart du än åker. Definitivt. Det här kommer att bli ett fantastiskt äventyr, jag kan känna det. Lektion 8. Utforska alternativa pendlingar. God morgon, Anna. Har du någonsin funderat på att cykla till jobbet? God morgon, John. Jag har faktiskt funderat på det på sistone. Vad fick dig att ta upp det? Jag har försökt hitta sätt att vara mer miljövänlig och få lite motion i min dagliga rutin.
Det är en bra idé. Att cykla till jobbet skulle definitivt kontrollera båda dessa rutor. Exakt. Dessutom kan det spara mig massor av bensin och parkeringskostnader. Det är sant. Kostnadsbesparingarna skulle vara en trevlig bonus. Har du gjort det förut? Nej, inte än. Men jag har undersökt rutor och redskap. Det verkar genomförbart även om det kan ta lite justeringar. Jag kan tänka mig. Att ändra pendlingen på det sättet är en stor förändring. Har du tänkt på logistiken? Ja, jag måste ta reda på hur jag säkert förvarar min cykel på kontoret och jag måste planera efter väder såklart. Definitivt. Det är viktiga överväganden. Men jag tycker att det är fantastiskt att du utforskar detta. Tack Anna, det är lite skrämmande, men jag är exalterad över de potentiella fördelarna. Jag hör dig. Ibland kan det kännas lite skrämmande att prova något nytt. Men det kan vara riktigt givande. Det är en bra poäng. Jag är villig att ge det ett försök och se hur det går. I värsta fall kör jag bara tillbaka. Exakt. Det behöver inte vara en allt eller inget grej. Du kan alltid skala tillbaka om det behövs. Definitivt. Okej, jag ska börja göra en plan. Önska mig lycka till. Lycka till, John. Jag tycker att det är en bra idé, och jag hjälper gärna till så mycket jag kan. Fantastiskt, tack Anna. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om mina framsteg på cykelpendlingen. Lektion 9, Furry Friends. Hej Anna, har du några husdjur? Ja, det gör jag. Jag har en hund och en katt. De är mina lurviga följeslagare. Det är fantastiskt. Jag älskar djur. Vad har du för hund och katt? Jo, min hund är en golden retriever som heter Buddy. Han är så söt och energisk. Golden retrievers är så underbara hundar. Och hur är det med din kacka? Min katt är en kaliko som heter Mittens. Hon är lite mer självständig, men hon är väldigt tillgiven. Fallikos är vackra. Det låter som att du har en ganska dynamisk duon där. Absolut. De håller mig på tårna, men jag älskar dem. Är du också en husdjursperson? Du slår vad? Jag har en labrador som heter Daisy. Hon är min bästa lurviga vän. Labradorer är så lojala och kärleksfulla hundar. Jag förstår varför Daisy är din kompis. Definitivt. Hon har funnits vid min sida i flera år. Husdjur blir verkligen en del av familjen, eller hur? Definitivt. De ger så mycket sällskap och glädje. Jag kunde inte föreställa mig mitt liv utan Buddy and Mittens. Samma här. Daisy har funnits där för mig i vått och torrt. De ger verkligen så mycket lycka. Absolut. Den villkorslösa kärleken och stödet från våra husdjur är verkligen speciellt. Kunde inte hålla mig mer. Okej, jag måste ge Daisy lite extra gos när jag kommer hem. Jag är säker på att hon kommer att uppskatta det. Njut av din tid med din lurviga vän.
Tack Anna. Du ger buddy. Mittens några husdjur åt mig också okej. Lektion 10. Att ta sig till busshållplatsen. Hej Anna, jag är lite vilsen. Jag måste ta mig till busstationen men jag är inte säker på vilken väg jag ska ta. Inga problem. Låt mig försöka hjälpa dig. Var börjar du ifrån? Jag är i hörnet av Main och Oak. Jag försöker ta mig till busstationen i centrum. Okej, förstår. Därifrån vill du bege dig söderut på Oak Street. Busstationen bör vara cirka 10 minuters promenad. Fantastiskt, tack. Och när jag väl når busstationen, vilken buss ska jag ta för att ta mig till centrum? Låt mig tänka. Bussen nummer 12 går direkt till centrum. Den bör köras var 20:e minut eller så. Perfekt, nummer 12. Jag uppskattar verkligen att du leder mig igenom det här, Anna. Jag vill inte missa min buss. Naturligtvis. Jag vet att det kan vara svårt att navigera med kollektivtrafik, särskilt om du inte är bekant med området. Definitivt. Jag brukar köra bil så det här är lite ur mitt element. Men jag försöker vara mer miljövänlig. Det är bra, John. Att ta bussen är ett fantastiskt sätt att minska ditt koldioxidavtryck. Och det är verkligen inte allt för komplicerat när man väl får kläm på det. Jag är säker på att du har rätt. Okej, jag ska gå ut nu. Önska mig lycka till. Lycka till! Kom bara ihåg, söderut på Oak till busstationen, leta sedan efter buss nummer 12. Du har det här. Fantastiskt, tack igen Anna. Jag ska berätta hur det går. Låter bra. Ha en bra resa och tveka inte att höra av dig om du behöver annan hjälp. Kommer att göra. Vi hörs senare. Lektion 11. A Beachy Getaway. Hej Anna, vad sägs om att vi besöker en närliggande strand i helgen? Jag skulle kunna använda lite tid till att koppla av och njuta av solen. En strandresa låter helt perfekt. Har du några specifika stränder i åtanke? Chat är den där trevliga lilla kuststaden ungefär en timme härifrån. Jag hör att stränderna där är vackra. Ja, jag vet den du pratar om. Sandstränderna och det glittrande blå vattnet är bara fantastiska. Fantastiskt, det var den jag hoppades att du skulle rekommendera. Jag skulle älska att tillbringa en dag med att utforska och varva ner där. Definitivt. Det är en så fridfull och pittoresk plats. Dessutom finns det massor av roliga små butiker och restauranger att kolla in. Perfekt. Det är precis vad jag behöver, en trevlig omväxling från stadens liv och rörelse. Absolut. Det kommer att vara den perfekta minitillflykten. Vi kan packa en picknick, ta med lite solskyddsmedel och bara insupa kustnära vibbar. Låter himmelskt. Jag kan redan föreställa mig att vi promenerar längs strandpromenaden och lyssnar på vågorna slår. Jag också. Och vi måste se till att doppa tårna i vattnet. Kanske till och med ta ett dopp om det är tillräckligt varmt. Och ett dopp låter gudomligt. Jag blir avslappnad bara jag tänker på det. Detta är precis vad läkaren beordrade. Haha,
Jag kunde inte hålla mig mer. En stranddag är det perfekta botemedlet mot stressen i vardagen. Exakt. Okej, låt oss börja planera detta lilla äventyr vid havet. Jag kan inte vänta. Inte jag heller. Det här kommer att bli så roligt. Jag har redan räknat ner dagarna. Fantastiskt. Okej, jag ska börja undersöka hotellalternativ och göra arrangemanget. Det här kommer att bli jättebra. Underbar. Låt mig bara veta vad jag kan göra för att hjälpa. Jag är så exalterad inför vår strandsemester. Kommer att göra det, tack Anna. Okej, dags att drömma om att bygga sandslott och fånga några strålar. Lektion 12. Vandringsäventyr. Jag älskar att vandra, det är ett bra sätt att njuta av naturen och hålla sig aktiv. Jag också. Det finns inget som är som att gå ut på stigarna och utforska naturen. Absolut. Den friska luften, det vackra landskapet, känslan av prestation, allt är så föryngrande. Definitivt. Och det är en så fridfull och jordande upplevelse, tycker du inte? Helt. Det gör att jag bara kan koppla av från vardagens liv och rörelse. Exakt. Det är det perfekta sättet att ladda om och återknyta kontakten med dig själv. Kunde inte hålla med mer. Har du några favoritställen för vandring här? Ja, det är denna riktigt underbara delstatspark ungefär en timme bort. Lederna där är bara hisnande. Åha, det måste jag kolla upp. Jag är alltid på jakt efter nya vandringsäventyr. Det är bäst. Det finns spår för alla olika kunskapsnivåer, så det är bra för både erfarna vandrare och nybörjare. Fantastiskt, det låter perfekt. Jag skulle gärna planera en dagsutflykt dit snart om du är sugen på det. Definitivt. Jag skulle gärna gå med dig. Vi kan packa en lunch och göra en hel dag av det. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att snöra på mig stövlarna och ge det ut på stigarna. Inte jag heller. Det ska bli så kul. Bara att vara ute i naturen och ta in landskapet. Absolut. Jag känner redan att stressen försvinner bara jag tänker på det. Samma här. Vandring är verkligen det bästa sättet att ladda och återansluta. Kunde inte hålla med mer. Okej, låt oss börja planera vår vandringsutflykt. Låter bra. Jag är så exalterad. Det här kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Jag tvivlar inte på det. Okej, dags att göra i ordning min ryggsäck. Lektion 13. Att bevara naturliga underverk. World Wildlife Kommission visade nyligen hur regeringar kan arbeta för att göra besök till naturliga underverk som Niagarafallen till en mer hållbar upplevelse. Åh, det är fascinerande. Jag är verkligen intresserad av att höra mer om deras rekommendationer. Att skydda dessa ikoniska naturplatser är så viktigt. Absolut. Rapporten lyfter fram några nyckelstrategier som att implementera besökskvoter och främja miljövänliga transportalternativ. Det är väldigt vettigt. Att kontrollera antalet besökare och uppmuntra hållbara resesätt kan räcka långt.
Definitivt. De föreslog också att investera i infrastruktur för att minimera miljöpåverkan, som att bygga strandpromenader istället för asfalterade stigar. Smart. Det hjälper till att bevara de känsliga ekosystemen runt dessa naturliga attraktioner. Varje liten bit hjälper, eller hur? Definitivt. Och rapporten betonade värdet av att utbilda besökare om bevarande och ansvarsfull turism. Det är en bra poäng. Att stärka människor med kunskap är avgörande. Om de förstår vikten är det mer sannolikt att de gör sin del. Exakt. Målet är att låta människor uppleva och uppskatta dessa underverk samtidigt som de skyddar dem för kommande generationer. Absolut. Allt handlar om att hitta den balansen, möjliggöra åtkomst, men på ett hållbart sätt. Jag är verkligen imponerad av kommissionens helhetssyn. Jag också. Det är en komplex fråga, men de verkar ha identifierat några praktiska lösningar som skulle kunna göra verklig skillnad. Överens om. Jag hoppas att regeringarna tar till sig dessa rekommendationer och implementerar dem. Våra naturskatter är oersättliga. Kunde inte hålla med mer. Detta är ett viktigt steg för att bevara dessa ikoniska webbplatser för framtiden. Jag är glad att se dessa ansträngningar pågå. Definitivt. Det ger mig hopp om att vi kan hitta sätt för människor att på ett ansvarsfullt sätt njuta av naturens skönhet utan att kompromissa med den. Exakt. Okej, jag känner mig inspirerad att planera mitt nästa miljövänliga äventyr. Vad säger du att vi kollar in ett av dessa hållbara naturliga underverk? Absolut. Jag är med. Det här kommer att bli en fantastisk möjlighet att uppleva och uppskatta naturen på ett medvetet sätt. Jag kan inte vänta. Okej, låt oss börja undersöka några alternativ. Det här kommer att bli episkt. Lektion 14. Snyggt och prisvärt mode. Håller med, outfiten ska vara varm, snygg och prisvärd. Några idéer om vad vi kan hitta något sådant. Låt mig tänka. Det är den där nya butiken i centrum som verkar ha några riktigt fashionabla men budgetvänliga alternativ. Jag har inte kollat på det stället än. Vad har du sett där? Nåväl, senast jag var inne hade de några fantastiska tröjor, riktigt mysiga men också riktigt chica. Och priserna var ganska rimliga. Fantastiskt, det är precis vad jag letar efter. Någonstans kan jag få en snygg vinterplagg utan att bryta banken. Definitivt. De hade också några söta jackor och accessoarer som skulle passa bra med en tröja. Perfekt. Jag föreställer mig att sätta ihop en riktigt sammansatt men ändå bekväm kallväderlok. Absolut. Och det bästa är att du inte behöver offra stil för överkomliga priser. Exakt. Jag hatar att behöva välja mellan kvalitet och kostnad. Det är bra när man kan hitta båda. Håller helt med. Och jag tror att de till och med hade några snygga stövlar som skulle komplettera outfiten snyggt.